Hej allihopa, det var Linda Hallberg här. Idag så tänkte jag att jag ska göra en brun sotning eftersom att brun sotning är lite snällare än den svarta och det är faktiskt fler som känner sig bekvämare i brunt än i svart. Så att det bör hänga på. Det jag alltid börjar med är att lägga primer. Och det lägger jag på hela ögonlocket och upp till ögonbrynet. Just för att det inte ska bli några skarpa kanter när jag sedan skuggar min ögonskugga. Så, och när jag har lagt min primer så kommer jag att börja lägga skuggan. Och det är från NYX palett Love in Paris som heter Parisian Chic. Och då kommer jag börja att lägga en mörkbrun skugga. Ska vi se här. Den kommer jag lägga på hela mitt ögonlock. Och den är nästintill svart, men den är ändå inte svart, vilket gör att man får den lite mjukare känslan. Och särskilt för oss här i Skandinavien som har lite ljusare hudton, vi har kanske lite ljusare hår, lite ljusare ögonbryn och så vidare, så blir det faktiskt snällare om man lägger en brun sotning än om man lägger en svart. Och brunt, det passar faktiskt, det passar alla ögonfärger, hudfärger och så vidare. Och det första jag gör det är att lägga på hela ögonlocket. Här behöver det absolut inte vara jämnt överhuvudtaget, utan det är bara till att köra på. Det här ska ju suddas sen så att det gör ingenting om det blir lite ojämnt i kanterna. Så när man känner att man liksom har mättat ögonlocket så kan man fortsätta med en suddpensel just för att tona upp ögonskuggan lite grann. Och istället för att ta mera ögonskugga på penseln så suddar jag det som redan finns. Och känner jag sen att jag vill ha mer ögonskugga så kan jag ta det och lägga på sen just för att inte få för mycket. Jag tycker själv att en brun matt sotning är ibland det snyggaste som man kan ha och det passar verkligen till allt. Det jag ska göra nu det är att använda den här som är lite gråaktig och den kommer jag lägga för att sudda ut lite grann för att få mjuka kanter. Eller ja, kanter, men för att få en mjuk övergång helt enkelt. Så, nu kommer jag att lägga kajalpenna och då lägger jag Glow Minerals svarta Precision Eye Pencil i färgen Black. Och den lägger jag faktiskt i svart för att jag kan tycka att har man en brun kajalpenna i ögat så kan det göra att ögat ser lite rödare ut. Alltså själva ögonvitan, att den blir röd. Och det vill man inte ha, så att därför lägger jag en svart både i vattenlinjen där uppe och i undre vattenlinjen. Och jag lägger lite mer precis ut i kanten och lite mer precis inne i inre ögonvrån eftersom att jag ska sudda ut det sen. Och det gör också då att ögat ser mer mandelformat ut. Och när jag har gjort det så ska jag fortsätta gå över med ögonskugga ovanpå pennan. För att pennan kanske den innehåller, det är ofta vax och ett vax kan ha tendensen att liksom försvinna under dagen. Så att jag fixerar det med samma ögonskugga som jag har lagt på ögonlocket. Alltså den mörkbruna. Och få en väldigt fin sotning liksom. Och kommer även använda den som är lite ljusare precis under för att få en ännu finare övergång till min egen
hud. Så nu börjar jag känna mig ganska nöjd med själva sotningen. Jag ska bara så här piffa till lite saker. För att ofta så glömmer man att man ska måla ihop liksom undre och övre ögonvrå liksom, så att man missar mittenpartiet här. Så att man ska inte vara rädd för att måla lite här ute också. Och då kan man följa näsan, ögat och ögonbrynens vinkel för att få det snyggt. Och för att du ska få en pigg blick. För att får du den neråt så kommer du se lite trött ut istället. Det jag ska göra nu är att lägga en svart cake eyeliner. Bara för att få en riktigt intensiv blick. Jag ska även lägga lösögonfransar sen, och då blir det ofta snyggast om man lägger eyeliner, för då syns kanten på själva lösögonfransarna minimalt. Och jag väljer att inte lägga någon vinge på den här makeupen, utan jag vill liksom att ögonskuggan ska tala för sig själv, så jag vill inte ha någon vinge. Då kommer jag att lägga lite mascara först och främst, för jag vill inte lägga det på själva lösögonfransarna. Så jag lägger NYX Dollar Mascara, den vattenfasta versionen, både på övre och undre ögonfransarna. Har ni förresten en speciell min när ni lägger mascara? Det skulle vara jättekul om ni kan ta en bild, fota er själva och mejla till mig, för det har varit jättekul att se era koncentrationsminer som ni har när ni lägger mascara, för jag vet att de flesta tjejer och killar faktiskt har det. Så, då ska jag sätta fast lösögonfransarna. Och det är ett par från House of Lashes som heter Siren, som jag tycker är jättefina. De är liksom längst i mitten, vilket gör att ögonen kommer se väldigt stora ut, och det tycker jag är väldigt trevligt faktiskt. Så de kommer jag att köra. Och då när jag har lagt lim på dem så väntar jag en liten sväng innan jag sätter på dem, för att undvika att de bara kladdar eller faller tillbaka. Och jag använder en pincett när jag sätter fast mina lösögonfransar. Det är svårt att se här vilket som är höger och vänster, men jag tänker att det här är höger, så det får bli som det blir. Det är inte så jättestor skillnad på dem faktiskt. Börjar sätta dem i mitten. Sen sätter jag fast ytterkanten och sen in i kanten. Så sitter de perfekt. Av någon anledning sätter jag alltid fast mitt vänsteröga med handen. Jag vet inte varför, men det känns bättre så. Och sen använder jag pincetten när jag ska sätta dit ytter och innerkant istället. Så, nu känner jag mig klar med mina ögon. Och när jag har så här mycket smink på ögonen så vill jag inte ha jättemycket kinder, utan jag tycker att vi håller det där lite grann, för jag har redan lite rouge. Men jag vill att fokus ska ligga på ögonen, så jag låter det vara så helt enkelt. Så det är bara läpparna kvar. Som en sista finish så ska jag lägga lite läppar, och då har jag ska jag använda Maybelline's Baby Lips i färgen Pink Punch för att få en liten ton på läpparna för att göra det hela lite roligare. Så, och sen för att summera allting, så en brun sotning är alltid mjukare och passar i princip alla hudfärger, ögonfärger och så vidare. Lösögonfransar som är längst i mitten gör att ögonen ser större och öppnare ut. Och en liten svag rosa nyans till ett par sotade ögon tycker jag blir perfekt. Och hoppas att ni gillar klippet, och glöm inte att prenumerera på Banger Beauty, så syns vi nästa vecka. Hej då!